Stora Amundön. Vi parkerade på parkeringsplatsen bredvid småbåtshamnen. Efter 300 meter gick vi av grusvägen och följde naturstigen fram till badplatsen. Sedan rundade vi den södra kuperade halvön. Här var det nästan helt ostigat. Vid den gula punkten fikade vi. Sedan vandrade vi på fina stigar ner mot den södra änden av ön och genom grönskande skog tillbaka upp emot bilen. Här är vi på väg fram emot badplatsen vid Pisseviken. Så här såg det ut vid Pisseviken när vi var här i april. En stor kontrast till den 27 juli. Den här trappan leder till den södra naturstigsslingan, men någon stig är svår att se, även hur man ska gå, så man får gå mycket på känsla. I bakgrunden ser vi Drottningviken. När man går den långa slingan tar man sig upp för trappan mot Nakenbadet. Sedan går man rakt över berget österut mot Kungsviken. Vill man slippa se en massa nakna människor, ja då går man rundan förslagsvis i januari. Kungsviken ligger skyddat, så här inne är det oftast ganska lugnt. Här har vi en enkload krabba. I april kortade vi ner vandringen något och gick över Röseberget. De rösen man finner på Amundön är sannolikt ifrån bronsåldern eller äldre järnåldern. Rösena på Amundön är mer eller mindre förstörda, sannolikt av skattsökare i senare tid. Även i april filmade jag några fantastiska scener nere vid Kungsviken. Stora Amundön är knappt en kvadratkilometer stor, varav ungefär en fjärdedel är betesäng. Större delen av ön består av klippor och hällmark, omväxlande med små hedar. Vad tyckte vi då om Amundön? Tja, Amundön får 4 S utav Sveums.